Hej och välkomna till det här webbinariet om genterapier. Genterapier, det är ju helt nya behandlingsmöjligheter för genetiska sjukdomar. Och genetiska sjukdomar, de är ju väldigt svåra, ofta sällsynta, som kraftigt försämrar livskvaliteten för de som drabbas. Eller också kraftigt förkortar livet. Och det är sjukdomar som svåra muskeldystrofier, ögonsjukdomar som kan leda till blindhet eller olika blodsjukdomar. Och för många av de här sjukdomarna så finns det idag inte speciellt bra behandlingar. Det är därför som genterapierna kan ge ett stort värde för de här patienterna, både för individen och för samhället. Men precis som många andra stora genombrott så finns det också utmaningar. Som till exempel finansieringen. Räcker dagens finansieringsmodeller? Eller behöver man helt nya metoder? Ja, det är det vi ska diskutera här idag. Och jag är jätteglad att ha med mig en väldigt kompetent och viktiga personer för just de här frågorna med mig idag. Och det är Örjan Nordborg från Region Västerbotten som jobbar med innovations- och forskningsfrågor. Det är Lars Hjälmered som representerar Moderaterna och också är ordförande i riksdagens näringsutskott. Det är Helene Hellmark Knutsson som har blivit landshövding i Region Västerbotten. Det är Kristin Lorne, representerar Centerpartiet och jobbar just med kunskapsstyrningsfrågor i sjukvården. Och det är också Anna Sandström som jobbar med forskningsfrågor på AstraZeneca. Så varmt välkomna allihopa. Och så vill jag börja med Anna och dig har vi med på Lina härifrån. Anna, kan du beskriva lite grann utav de här genterapierna? Hur stora genombrott är de egentligen och vad betyder det för patienterna? Ja, man kan säga att både gen- och cellterapier de är relativt nya verktyg i verktygslådan för att stoppa, backa eller bota sjukdom. Man satsar på att de ska ge långvariga effekter och man ger sig på de bakomliggande orsakerna till sjukdom. Så de kompletterar våra vanligaste typer av läkemedel som ju är småmolekyler och proteinläkemedel. Och det innebär att vi kan hitta behandlingar för betydligt fler sjukdomar och också ge oss på de här väldigt sällsynta genetiska sjukdomarna som har en genetisk bakomliggande orsak. Och därför så har det blivit så att i första vågen så kommer det behandlingar och har kommit redan behandlingar som riktar sig mot allvarliga sjukdomar, precis som du sa, med mycket svåra konsekvenser för den enskilde patienten. Och det är väldigt små patientpopulationer och det är sjukdomar som idag saknar tillfredsställande behandling. Men i framtiden kommer vi också se behandlingar mot andra typer av sjukdomar som når lite bredare patientgrupper. Vissa av de här behandlingarna siktar på bot av allvarliga sjukdomar efter en eller ett fåtal behandlingar och utvecklingen går mycket fort. Allt fler kliniska prövningar och produkter som godkänns, men det är inte alla som når patienter och det är väl det som är en del av diskussionen idag. Det låter ju helt fantastiskt, Anna. Tack så mycket. Örjan, du representerar ju Region Västerbotten. Och för en del av de här sällsynta sjukdomarna, genetiska sjukdomarna, så får ni relativt många patienter hos er. Hur fungerar det i verkligheten? Kan du beskriva? Ja, som Anna säger, det är helt fantastiskt att kunna erbjuda de här behandlingarna till patienter som inte haft något bra alternativ tidigare. Och vi har en ganska krånglig process i Sverige för att få de godkända och få dem rekommenderade. Så i dagsläget så ger vi ju faktiskt alla behandlingar som behöver det efter de rekommendationer som finns. Men bakom hörnet så ser vi också att det kommer så många fler och det kommer ju sätta enorma krav på hur ska det finansiella systemet för, hos oss, vår region, att klara av den här alla behandlingar. Så det ser vi som den stora utmaningen. Tack. Kristin, jag vänder mig till dig. När du hör liksom både Anna beskriva de här behandlingarna och vad de faktiskt kan göra för människor, att det är ganska stora genombrott. Och så hör du från Örjan utmaningarna.
I din roll då i sjukvårdens kunskapsstyrningsnämnd, hur tänker du? Men jag tänker att sjukvården har ju alltid stått inför prioriteringar och värdera hur stor effekt har någonting och vad har vi råd med, om man ska vara krass. Det är ju fantastiskt att den här utvecklingen går framåt och som sagt, vi har ju alltid gjort prioriteringar och det kommer väl få fortsätta med, men också hitta, alltså, och det är ju därför vi är här idag, tänker jag också, att hitta såna här samverkansformer. Hur kan vi driva det här framåt? Ja, precis. Så där kommer ni säkert ha en viktig roll att med prioriteringar och ta in de här redan nu i tanken och planen framåt. Lars, du är ju ordförande i näringsutskottet och träffar på många olika branscher. Och det här är inte den första gången det kommer stora genombrott, ifall det är nu tekniska eller medicinska. Finns det andra exempel som du kan ta från andra branscher som också har stått inför den här typen av utmaningar? Jag tycker att det finns flera exempel. Om jag bara ska ta ett, så tycker jag att transportsektorn är en sån där det också finns både stora och små bolag, framstående forskning, demonstrationer. Där det finns ambitioner och rena kunderbjudanden, myndigheter som styr över regulatoriska förutsättningar, pengar, politiker som vill och har ambitioner på olika sätt. Och en lärdom därifrån är att man pratar till exempel om självkörande fordon och det finns risker om politiken inte hänger med. Och där kan jag känna igen mycket här, det vill säga det finns framstående forskning och läkemedelsbolag som pekar på metoder och bota och bättra saker man inte har kunnat förut. Och så är vi uppdelade i väldigt många landsting eller regioner, vi har osäkerheter kring finansiering. Vi har frågor kring komplikationer här att ta tag i till exempel. Vi har en cancerstrategi som togs fram när inte ens de här metoderna fanns. Och där tror jag att vi har ett ansvar politiskt att fundera, vad kan vi bidra med? I vart fall så att vi inte bromsar innovation och införande i detta. Och den diskussionen tror jag vi behöver ta. Så de konkreta lärdomarna ifrån den typen av bransch som du tycker vi ska ta med oss då, det är hela... Men jag tycker att man måste liksom peka ut vad är de viktigaste frågorna som måste lösas politiskt. Och när jag lyssnar på er som kan någonting i den här branschen så är ju finansieringsfrågan en sån tydlig som måste på något sätt lösas ut mellan regionerna, kanske med statlig inblandning. Det här med komplikationer med tanke på att metoderna är ganska nya än en annan till exempel och sånt där. Och så det tredje jag nämnde med cancer, det är många som pekar på att metoderna fanns inte när den befintliga cancerstrategin togs fram och det kanske är dags att göra en uppdatering. Finns det annat så tror jag vi behöver vara beredda att lyssna på det på olika sätt och se vad är det vi behöver fatta beslut om. Klokt. Helen, du är ju den som är i den här samlingen som har suttit på många olika stolar och har stor erfarenhet. Såväl från sjukvårdspolitik i Region Stockholm som forskningsminister, som vice ordförande i näringsutskottet och numera som landshövding. Hur tänker du på den här utmaningen och hur skulle du vilja angripa det? Men jag skulle vilja understryka det som Lars Hjälmered säger. Jag tror att det kan vara bra att titta på hur man har gjort i andra projekt som har varit av den här typen av liksom omvälvande som måste hitta sin lösning för att vi ska klara framtiden. För i grunden så handlar det här inte bara, ska jag säga, om människor, att de kan få ett nytt och mer livskvalitet i livet och så, utan det handlar ju också om hur vi ska klara sjukvården framöver, att vi måste introducera nya behandlingar för att annars kommer kostnaderna bli skyhöga. Så även om de här kostar mycket i tidigt läge så måste man ju tänka hälsoekonomiskt här, att det också kommer innebära att mycket sparande av lidande, förkortande av liv, men självklart också möjlighet för människor att kunna leva liksom ett fullgott liv med arbete och annat som det innebär. Och ett projekt som jag tänker på, det är Hybrid, som är en sån här stor, hur vi ska få fossilfri ståltillverkning. Och där gör man just ett samarbete mellan företag, akademi, men också det offentliga och med och finansiera. Och på samma sätt skulle man behöva göra det här, för att ha en ordnad introduktion av de här läkemedlen så skulle det behövas ett avtal egentligen mellan stat, regioner och de privata företagen om hur det här introduktionen ska gå till. Och då behöver den ha de här tre delarna som nämndes här. Det är en finansieringsmodell. Det behövs en utvärderingsmodell, självklart också, uppföljning. Och sen en utvecklingsdel då, hur fortsätter man att utveckla det här?
Och skulle Sverige liksom våga ta det här steget och gå före, så tror jag också att det skulle betyda väldigt mycket för life science-branschen vid sidan av att vi skulle ha möjlighet att hjälpa patienter på ett helt annat sätt. Spännande med den här formen av avtal. Det var, låter jätteintressant och spännande. Lars, Kristin, vad säger ni på om att göra den här typen av avtal mellan det statliga, det regionala och företag omkring den här typen av behandlingar? Jag vet inte, Lars, vill du börja? Kort kan jag säga att jag tror att man behöver ta en sån diskussion. Mm. Vi har ganska många regioner i landet. Det kommer allt fler behandlingsmetoder, men det handlar ändå om att det ska göras på kanske ett fåtal ställen. Så man måste ta en diskussion mellan regionerna. Vem ska vara expert på vilka områden? Och så måste man löpa ut det hela. Många som är duktiga brukar peka på hepatit där staten gick in och delfinansierade. Jag tycker att det kanske är någonting man borde titta på, vilka lärdomar som finns därifrån, för om det kan vara ett smörjmedel på något sätt. För att, ja, det är ju som du sa, det är ju alltid prioriteringar som kommer i vården, och det lär ju fortsätta efter corona nu när helt enkelt många planerad kirurgi och sånt har fått läggas åt sidan en stund. Så att man måste ha tuff diskussion framåt. Vad säger du, Kristin? Jag har också funderat på det här med just hepatit C-behandlingen, hur man där lyckades ta en väldigt dyr behandling, men där regionen går in och betalar det en del, en ganska stor del i och för sig, men ändå där man också ser, där man får tillbaka det här. För det är ju alla människor som kan leva ett friskare liv blir ju också en rent ekonomiskt en vinst för oss, om man, krasst sett. Hittar med samverkan, hur kan man också med företagen kanske, eller läkemedelsbolagen, så att kan de på något vis, jag har hört, man föreslår lösningar med att man betalar per år som patienten håller sig frisk, för då blir det också en kanske lättare att få till det här utvecklingssteget, att vi vågar gå framåt. Örjan, när du hör våra politiska representanter här, tror du att det är någonting som skulle kunna underlätta för den verklighet som du lever i och ser i till vardags? Absolut, jag tycker det låter jättebra att det finns den här öppenheten för att hitta nya lösningar. För det finns ju ett pussel av olika utmaningar för att lösa den här frågan. Det är värderingsfrågan, värdering, hur värderar vi en botande behandling med ganska stor osäkerhet och risk? Hur betalar vi för den? Det har vi börjat brotta i tillsammans med TLV, en statlig myndighet, med SKR, regionerna, där vi sitter och ser att vi måste göra på ett nytt sätt som passar den här behandlingen. Vi har en helt ny process för att få de här till patienterna, där industrin behöver kvalificerade kliniker som kan det här, högspecialiserade. De har vissa regulatoriska regler som de måste anpassa sig till. Och alla bolag kan inte komma med sina egna, utan där måste vi få någon harmonisering också. Och sen har vi de här prisförväntningarna från bolagen som ibland är väldigt höga på grund av små patientgrupper, höga utvecklingskostnader. Men man kanske måste sänka prisförväntningarna ändå. Och sen har vi då den här med finansieringsfrågan och prioriteringsfrågan. Naturligtvis prioriteras det och hela tiden i hälso- och sjukvården. Men alla regioner går ganska dåligt just nu. Många underskott. Vi vill ju tillgängliggöra de här behandlingarna. Ge best available, ursäkta engelska. Men att vi kanske går mot good enough. Och där vill vi ju inte hamna egentligen, utan vi behöver tillsammans sätta oss ner vid bordet, många parter, och lösa ut det här. Och hepatit C är ju en utmärkt modell, men vi kan ju inte ha en modell för varje sjukdom, utan vi måste liksom ta ett större grepp, tänker jag. Ska vi vända oss till dig, Anna? Att forska fram såna här läkemedel, det vill vi ju alla. Men hur går det till liksom? Får den här typen av stora genombrott? Hur sker det, och kan du berätta lite grann? Ja, när man har förstått vilken mekanism man vill ge sig på för att utveckla en ny behandling, så är det en mycket lång resa kvar och stora investeringar. Det tar mycket tid, lång tid. Och det är ofta i de här faserna som vi har externa samarbeten med akademi och biotechbolag inom olika sjukdomsområden. Så i labbet producerar man olika varianter av den här nya tänkta terapin, och den testas på många sätt i exempelvis cellbaserade modellsystem innan man går vidare i djur eller människa.
Och här har vi också samarbeten för att utveckla nya forskningsverktyg för att förbättra förmågan att välja rätt läkemedelskandidat och bättre förstå hur den kommer att bete sig när det är skarpt läge i en klinisk prövning. Och de här verktygen är viktiga både för oss och akademins forskning, för det finns gemensamma intressen som också kan leda till ytterligare forskningsinvesteringar från sådana som oss. Och idag så saknar vi dessutom bra sätt att leverera de här terapierna till rätt plats i kroppen. Men där ska de också in i cellen, och det är också en utmaning. Så det behövs mer kunskap och forskning, både hos oss och i akademin. Och i nästa steg så ska man skala upp produktionen. Och för en sån här ny modalitet, en sån här ny läkemedelstyp, så behöver de teknikerna och systemen och infrastrukturen också byggas upp. Och sen kommer de kliniska studierna med alla kostnader och utmaningar som det ger också när det är små patientkohorter. Efter godkännande och reimbursement så behöver sen implementeringen till den kliniska miljön anpassas till olika länders hälso- och sjukvårdssystem. Och allt det här kräver ju stora investeringar. Fortfarande ligger genomsnittskostnaden för ett läkemedel på 2 miljarder dollar och kräver en uthållighet i ungefär 12 år. Så det här är långsiktiga processer som kostar mycket resurser. Ja, det där låter ju, jag verkligen beskriver hur komplext det är. Men som, precis som utveckling på alla andra områden, ser du att även de här processerna kan bli effektivare och snabbare framöver? Jag tror alla vi bolag jobbar frenetiskt på att hitta sätt att förbättra de här processerna, både internt men också i samarbete. Och det behövs mer forskning och samarbete inom forskningen. Nya verktyg behöver utvecklas, och ibland behöver vi ha gemensamma plattformar mellan akademi och företag, till exempel kring det här med hur vi kan lösa produktionströsklar. Och sänka trösklarna för forskningssamverkan mellan akademi genom anslag till gemensamma forskningsprojekt och centra. Det har visat sig mycket lyckosamt för att hitta lösningar tillsammans. Att samverka för att hitta just de här banbrytande genombrotten. Så vi hoppas ju på att det ska komma ett program för explorativ samverkansforskning inom life science i forskningspropositionen. Sådana initiativ banar ju också väg för att vi lägger våra samarbeten och i förlängningen våra forskningsinvesteringar i här. Och att vi också kommer i framtiden att se de här stora exportintäkterna som vi faktiskt har ifrån Sverige idag. Ja, tack så mycket, Anna. Nu så ska vi se om det har kommit in någon fråga här ifrån publiken. Jag vänder mig till vår sidekick här. Ja, nej, men det har det faktiskt gjort. Vi har fått en fråga från en person här som undrar: om ingenting görs, hur kommer det bli då? Och är det ett alternativ? Jag vet inte vem som känner sig manad att ställa den eller svara på den frågan, Örjan. Jag vet inte ifall det inte blir någon förändring. Hur ser du på det då? Kommer man klara av det här då? Det scenariot finns väl inte, utan vi ser redan nu en helt annan samarbetsvilja, så att det kommer att bli förändringar i alla fall vad det gäller olika värderingsverktyg, betalningsmodeller. Sen är det ju liksom upp till bevis. Kan vi även hitta finansieringslösningar för den här nya typen av behandlingar? Och det är jättepositivt att politiken vill vara med och diskutera hur löser vi det på bästa sätt. Så jag ser att ingenting händer, inte ett option. Och då kommer vi inte att ligga i framkant som life science-nation om vi skulle tackla av. Delar våra politiker den bilden att det inte händer någonting, det är inget alternativ. Kan du skriva under på det också, Kristin? Det kan jag verkligen. Därför att vi har ju, tänker att i Region Stockholm, då är vi en väldigt stor region. Vi kanske skulle kunna driva saker själva eller genomföra vissa, men det krävs ju, det ska ju också vara hela landet. Liksom, det ska inte vara beroende på vart du bor, om man kan få en behandling eller inte. Det måste ju vila på nytta och effekt och vetenskap och beprövad. Det är alltså så liksom. Så att, ja. Och Lars, ifrån det nationella perspektivet som du får representera här. För jag tror att i de här frågorna så finns det en relativt stor samstämmighet i varje fall.
Ser du på att är det något alternativ att man att det kommer se ut som idag om 2 år, 3 år också? Eller? Nej, och det tror jag inte vi vill att det ska vara heller. Mm. Helene Hellmark Knutsson sa ju en viktig poäng här, det vill säga vad det här kan betyda för liksom näringsverksamhet, innovation och sånt där inne på detta. Och det tycker jag är en jätteviktig poäng. Sverige har länge varit en life science-nation och det ska vi vara. Och då måste vi fundera på olika sätt med de roller vi har. Hur ska vi liksom vidmakthålla och utveckla en sån här position? Och det här tog det ju rimligen vara ett område där vi vill att Sverige ska spela en roll och uppgift. Bortom naturligtvis det viktigaste att man hjälper enskilda människor naturligtvis. Liksom. Så att det finns ju alla skäl egentligen för att se på olika sätt. Och då nämndes ju även forskningspropositionen och den är väl en viktig nästa avstamp. Och den är ju mindre viktig för det är ju inte vi som skriver den i riksdagen utan det är ju snarast regeringskansliet. Och där tror jag bransch och aktörer måste vara tydliga visavi regeringen och dess företrädare nu. Vad är det som måste satsas på? Det kommer ju ett exempel här för att se liksom att ta fasta på den punkten. För det kommer ju vara ganska styra under de kommande 4 åren om man sätter pengar på. Och kan det komma med någon skärva till ett sånt här område så kan det vara en viktig boost som kan hjälpa regioner och andra tror jag. Så ingen här tycker att det är något alternativ att det inte händer någonting och det är ju väldigt lovande för jag delar helt den uppfattningen själv också. Och jag vill ge egentligen allihopa här varsitt slutord och då vill jag just med det här som Helene tog upp som var spännande med det här avtalet där det inkluderar både finansiering, uppföljning och utveckling. Så jag skulle vilja fråga var och en utav er egentligen hur ni kommer personligen jobba under hösten och vintern för att den här förändringen ska komma till. Så ni precis har allihopa skrivit under på att den måste ske. Och jag vet inte Lars, ifall jag kan ge ett kort svar. För mig så handlar det om att inför hösten bättre förstå vad bransch och andra tycker borde komma med en forskningsproposition. Ja. Kristin, hur kommer du jobba med den här frågan här i höst och vinter? Ja, men jag tänker också att det är ja, men just där hur vi skapar gemensamma plattformar. Att titta närmare på hur ska vi göra när sjukhusen som i vanliga fall är ganska skild. Men just det här med kliniska forskningsstudier och så. När man måste samverka på ett helt annat sätt. Hur kan vi få det att fungera? Vi har ju ganska mycket byråkratiska problem i det här landet. Byråkratin är ju där av en anledning. Men den får inte stoppa en utveckling heller. Så att djupa lite i det tänker jag. Och Örjan? Ja, vi i Region Västerbotten leder ju eller koordinerar det här samarbetet mellan TLV och NT-rådet och där också Region Stockholm ingår. Och det är ett väldigt intensivt arbete att jobba med varje vecka av möten. Så det kommer vi definitivt fortsätta jobba med. Sen kommer vi jobba benhårt med också få upp finansieringsfrågan på den politiska agendan. Helst få in inte en skärva utan en hel flaska i proppen. Jättebra. Ska vi gå till dig, Anna. Hur kommer du jobba med den här frågan? Precis, hur jobbar vi med det här? För det första så gav vi ju ett väldigt tydligt budskap till Lars och Kristin kring vad vi prioriterar i forskningspropositionen. Själva är vi ju aktiva i ett flertal plattformar för just att vidareutveckla samarbetet inom det här området i Sverige, inom både forskning och utveckling och produktion. Och det är jätteroligt att kunna berätta att vi gör stora investeringar i Sverige i forskning inom angränsande fält. Vi satsar stort i Göteborg på cellterapier och oligonukleotidterapier, vilket är kanonkul. Och det ska bli roligt att berätta om det framöver när vi kommer vidare i de satsningarna. Vi håller på att rekrytera just nu. Jättespännande. Och det tror jag stärker hela Life Science Sverige och bygger också kunskap och kompetens. Helene, det här med avtalet nu, så det verkar ju finnas stor vilja här och engagemang att ta den här frågan vidare. Både fråga dig, vad är din egen roll personligen och vem tycker du ska ta liksom stafettpinnen nu efter det här seminariet? Nej, men egentligen så tycker jag att den här stafettpinnen ska plockas upp utav regeringen och det är ju flera departement, precis som man varit inne på, som är berörda här. Det är ju både Socialdepartementet, Utbildningsdepartementet och Näringsdepartementet och jag tycker verkligen att man borde försöka just bjuda in de här parterna och försöka diskutera utifrån både befintliga modeller men också liksom för att börja knäcka de här utmaningarna som är. Skulle vi få en sån här ordnad introduktion på plats så skulle det vara
oerhört bra, både för svensk sjukvård men också för svensk life science-industri. Sen hoppas jag i min nya roll då som landshövding i Västerbotten, där man i alla fall kan vara med och främja utveckling, att få ta del av det uppdrag som regionen Västerbotten har tillsammans med TV, som Örjan och nämnde, och se om vi kan göra någonting ytterligare härifrån, eftersom vi är så involverade i det pågående arbete som finns för att ja, komma vidare i frågan och kanske också erbjuda möjliga vägar framåt till regeringskansliet. Nu vill jag tacka alla paneldeltagarna så mycket, och jag tycker ändå att det här känns väldigt hoppfullt, att alla känner ett stort engagemang och alla är helt överens om att sitta still är inte ett alternativ, utan här måste vi gemensamt hjälpas åt. Och det känns också som att alla är beredda att kavla upp ärmarna, kompromissa och vara konstruktiva. Och jag vill också verkligen uppmana dig som lyssnar på det här att det här är en viktig debatt, och det är inget alternativ att vi inte hittar någon lösning och kommer framåt. Jag tror att vi alla kan lätt leva sig in i hur det känns för de människor som behöver de här behandlingarna och bli hjälpta av dem. Och här har vi alla ett ansvar att hjälpa oss åt att fixa det. Så med det vill jag tacka så hemskt mycket för det här webbinariet. Tack!